pappa. Nu är du redo för en ny film. Och kom Sotter. Sappa stannar. Jag går lite. Duktig tjej. I den här filmen så har vi Lille Sator som faktiskt ska hjälpa till. För det jag tänkte gå igenom är vad jag tycker är bra när man tränar någon som är lite valpig. Han är 9 månader och jag har honom på låns. Som jag har haft förmånen att ha honom här nu i 3 veckor. Jag ska träna lite och sådär med honom. Så en sak som jag har lärt honom som jag tycker är jättebra och jätteroligt och som öppnar upp dörrar för väldigt mycket annat bra och framtida lärande är just en targetövning. Så det jag har gjort är att jag har lärt honom target på min hand. Duktig kille! Bra Sator! Bra! Så alltså jag har lärt honom att när jag sätter upp min hand så ska han gå dit och så ska han dutta på handen med nosen. Det som är bra med det här är att man sen också kan lära hundarna det här lilla tricket att gå upp på bakbenen. Bra! Duktig kille! Man kan lära dem att hoppa. Det vill jag inte träna för mycket med honom än eftersom han är så liten. Sen så också man kan öppna upp och börja lära dem att hopp. Bra! Tassarna så ja! Ja, du är också duktig, Sappa. Ja, du är också duktig. Sappa är hemma nu. Så, gå ner. Gå lägg dig. Gå lägg dig. Ja, duktig tjej. Bra, Sappa. Anledningen till att jag tycker att det här är så bra är just att det öppnar upp, som sagt, väldigt mycket inför framtida träning. Det här med att kunna sätta upp tassarna på möbler är bra när man sen kommer utomhus. Då kan man börja köra lite dogparkour. Upp med tassarna på träd. Det är bra träning för stabiliteten. Till slut så kan man också sätta upp handen så att han kommer upp på liggande stockar. Och då är det bra balansträning. Sen, det man kan göra som är riktigt, som jag tycker då är väldigt spännande, är att jag sätter en tejpbit i handen. Och då är det tejpbiten som han duttar på. Och när jag då har lärt honom, eller ni, lärt hunden att det är tejpbiten som man duttar på. Nu får man ju fortsätta att träna då. Nu har jag lärt sig att dutta på handen. Nu får man ju lära honom att dutta på tejpbiten. Och så får man, ja, det får ta sin tid det tar. Så tar man bort tejpbiten och så sätter man tejpbiten någon annanstans. Och så får han då dutta på tejpbiten där. Och det man kan då göra utav den här tejpbiten är att för er som har lite större hundar så sätter ni till slut tejpbiten på en lampknapp. Och då kan man lära hunden att tända och släcka lampan. Man kan sätta tejpbiten på en låda. Och så får hunden gå fram och dutta. Och så får man försöka hjälpa hunden så att den duttar hårdare med nosen. Och då lär man hunden att stänga en låda. Alltså det öppnar upp för väldigt, väldigt mycket. Och bara det här att börja träna att dutta på handen. Det är ett väldigt enkelt sätt att introducera träning för hunden. Speciellt om den inte är van. Sådär! Duktig kille, kom! Sådär! För då, det är väldigt enkelt att få en hund intresserad av att dutta på handen. Och om han inte är intresserad av att dutta på handen, då sitter jag till att min hand är jättemysig. Oj, vad trevlig min hand är. Oj, oj, oj. Och så kan jag gömma handen också. Så ser inte hunden handen. Och sen plockar jag fram handen. Och då är han nyfiken, duktig kille! Och så får de godis så fort de duttar på handen. Nu körde jag klicker när jag lärde honom. Men nu så har han ju hajat bra. Nu så har han hajat det. Så då får han ingen, då kör jag inte med klicker. Utan nu kör jag bara med ord. För det är, jag tycker att det är lite svårt nu när jag har 2 hundar hemma och kör med klickar. Nej, för då lär de sig väldigt fort just det här. Det är en bra öppning för träning med hund. För det är så enkelt. Bra! Så
Så det här kan jag verkligen rekommendera. Andra bra användningsområden är när man går till veterinären. För det man kan köra med när jag tränar det här, så kan man försöka förlänga tiden som han ska ha nosen mot min hand. Och det är bara att kanske ge honom bra. Nu höll han den lite längre, en millisekund längre än de tidigare gångerna. Då får han belöning för det. Och så får man utöka tiden. Så sen när man går till veterinären eller någonting, då kan man få hunden att koncentrera sig på handen. Och då blir det lättare för veterinären att göra sitt jobb. Och det som är så bra med att hunden koncentrerar sig på handen är att det är både syn, det är doft. Det kanske inte är så mycket hörsel, men det är väldigt många sinnen då och känsel. Så det är väldigt många sinnen inblandade vid när han sätter sin nos mot din hand. Då är det lättare för veterinären att jobba också. För att hunden är fokuserad på dig och på din hand. Och så vet han ju att han får belöning sen efteråt. Så det här är ett väldigt roligt sätt att börja träna på. Hopp! Bra! Och sen då när man har gjort samma övning tillräckligt många gånger. Hopp! Då kan du börja att introducera ett kommando. Så jag gjorde det här upp, bra, väldigt många gånger, bara satte upp handen så ställde han sig på bakbenen. Och sen så efter ett antal gånger så presenterade jag kommando. Jag kör fortfarande rörelsen och kommando, för jag tror inte riktigt han har fattat det här med kommandot än. Men sen efter ett tag så kan jag sluta göra rörelsen och bara säga upp. Och då fattar han att han ska upp och ställa sig upp på bakbenen. Samma sak med att när han ska upp här, bra. Där har jag inte satt till något kommando än, för det började vi med bara för ett par dagar sedan. Men det är jätteroligt. Nu gillar jag små tricks. Men det här kan jag rekommendera när man ska börja träna med en hund. För att det är en rolig start. Väldigt rolig start. Ja! Och så, som sagt, man planterar ju vidare väldigt mycket med användbara saker som att stänga lådor och tända och släcka lampor. Och, ja. Men det är bara fantasin som sätter gränser för vad man kan göra. Och som vanligt, hör gärna av er vid frågor eller synpunkter. Jag har bara att lära. Eller jag kan bara lära utav er. Som jag hoppas att någon av er lär utav mig. Tack så mycket. Hej då!